Plex Twinjet här. På flygen, full fart. Oj, där försvann han. Här kommer han igen. Kommer snart. Jag måste åka ner. Landas i multiplex. Oj, det var en snygg loop precis. Det var ganska låg. De tål hur som helst. Nu flyger Twinstar igen. Oops, här har vi han. Tobbe från Emmaboda. Som är på flygen. Oops. Hej, vad det går. Och den var låg. Nu är det nog dags för landning. Och där, perfekt. Ja.